Tjena Sandra! Hej Gorian! Jag tänkte att vi skulle piffa upp dig lite och göra dig lite rockigare. Ja, men det låter kul. Ändå en twist på en rock. Mm. Där vi jobbar både med kanske fjädrar tillsammans med ett stort smycke. Så jag tänker att vi börjar med ett halsband som är helt svart. Som är ganska långt, men den tar inte för sig jättemycket. Men jag tänker bara att man kan ha det som en grund. Absolut. Så att man får upp lite glitter. Efter det så tycker jag att sätter vi på ett halsband som tar mycket, mycket mer plats. Som kan vara som en ett statement-smycke. Plötsligt så blir halsbandet mycket, mycket större. Mm. Men på ett sätt så får man ihop dem. Och då känns det som att det är ett stort smycke som glittrar ganska mycket. Ja. Men fokus hamnar på två olika ställen. Så jag tycker det är fint att blanda. I det ena halsbandet så har vi lite mässing. Så jag tycker att vi fångar upp det. Men att vi använder det i lite fjädra så får man in också lite färg. Nu så får man in ändå lite färg, men så hamnar fokusen ändå på det här stora silversmycket, eller just strasssmycket. Jag tycker att vi fortsätter med att vi i alla fall måste få till en ring. Sen tycker jag det är fint när du har en lång arm, att man kanske inte behöver alltid köra armband. Man kan hålla det ganska klint med bara en ring. Sen kan jag tycka också Sandra, som just som artist så är det ganska fint att man har någonting på ringen som är ganska stort. Mm. Speciellt när man håller i en mikrofon så att det är någonting som fångar ljuset. Mm. Eller hur? Ja, det är jättesnyggt också. Ja, det var jättefint. Jag är jättenöjd.